Hallå, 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 hallå. Det är söndag, det är dags för en svensk video igen. Och jag har ganska bra nyheter. Nu på onsdag, om måndag, tisdag, onsdag, om 3 dagar. Så ska jag flyga till New York. Till The West Village på Manhattan. Typ 6 minuter från Central Perk, från vänner. För jag ska nämligen dit med Scandic och bo i ett Scandic To Go-hotell som ser ut typ så här. Jag ska alltså som första person bo i ett Scandic To Go-hotell i New York, i USA någonsin. Och dokumentera mina upplevelser tillsammans med Scandic. Jag blev alltså utvald av typ 1000 pers som sökte över hela Norden. Jag bara, okej. Missar Göteborgsträffen, men okej. Så det ska bli skithäftigt. Så jag tänker så här, jag kommer ladda upp massa grejer på mina sociala medier, men det enklaste sättet tror jag att följa detta, det är att gå in på min Facebook-sida. Där kommer jag lägga upp mina svenska videos, jag kommer lägga upp mina engelska videos på The Swedish Lad, och jag kommer lägga upp lite Instagram och lite bloggpost, och även naturligtvis Scandics filmer som jag är där för att producera. Så det ska bli skitkul. Jag kommer vara där fram tills söndag nästa vecka då, och landa då i Sverige på måndag. Så det här ska bli skitkul. Jag hoppas ni hänger på. Länkar till allt möjligt finns där nere. Det är bara att gå ner och klicka. Så kan ni vara med och bestämma lite grann vad det är vi ska göra också när vi är över där. Vad vi ska fråga folk om. Kanske be dem sjunga en svensk låt. Eller be dem räkna på svenska. Eller prova Kalles kaviar, vad vet jag. Allt som är roligt. Det är så det ska funka här i livet. Allt som är roligt ska man göra mer av. Så gör det, gå in och följ mig på min Facebook-sida, The Swedish Lad. Adressen finns nere i beskrivningen. Och så hörs vi när jag är i USA om några dagar.